Man får en fin utbildning på att bli yrkeschaufför och man får körkorten. Vi får dem på programmet. Vi vet att det är inriktat på att vi just ska bli lastbilschaufför. Ja, Frida Hallberg, fordontransport. Jag heter Johannes och går också fordontransport. I ettan har vi verkstad, så vi är ute och grejar med lite allt möjligt. Och i tvåan så kör vi mest bil och lastbil då. Det bästa med katedralskolan är att det är en trevlig liten skola. Man känner sig hemma. Och det är inte så långt till skolan från mig. Vi får en grundutbildning som mekaniker, men främst så är det ju lastbilschaufför. Ja, allt ifrån lossa och lasta gods i en terminal i stan till att gå ut i skogen och köra timmer. Vi får även ett truckkörkort. Ja, efter vi klarar med utbildningen så de flesta av oss ska bli lastbilschaufförer. Och det är vad vi båda har tänkt oss.